Hej, vad gör du? Vad gör du? Vad gör du? Vad gör du? Vad vill du med? Vad gör du? Vad vill du? Ja. Vad vill du här? Om vi kommer där, men jag kommer döda. Det här gör jag inte. Han är sjuk också. Vad vill du ha honom? Ja, din lillebror är okej. Inte så bra. Han fick på sig sjukhuset. Och sen fick han ta till det hem. Ja, jag anmälde polisen och de sa att de skulle komma. Och att polisen också sa till mig att vi skulle be om ursäkt och att vi inte vill ha det. Hallå, vi vill inte ha bra. Där fick du för att du mördade hans min bästa väns lillebror. Jag kan inte se på honom. Nej.
Jag är Ali, som ni vet. Och jag är Knapp! Idag har vi en ny medlem för livet av kanalen i Sweet Brother. Vi kan välkomna Hassan! Kom! Hassan, kom! Hassan. Det här är Hassan. Och den här filmen heter Ingen mening med livet. Som det jag, Hassan, Kina och en till kille som har gått nu fast han kommer inte vara med och en till. Så mycket. Och en till. Och en, hans lillebror. Ja. Ja, och... ja. Nej. Vi är inte tvillingar. Okay. Vi liknar bara ganska. Okay. Kolla, det här vapnet som var med som är, jag vet inte vad. Ja, ja men... Ska vi göra oss? Hej då. Adios. Adios. Adios.